Delete. Då ska vi se vad vi behöver göra när vi gör delete. Ja, om det inte är den minsta noden, då behöver vi bara sätta den här, alltså ta bort pekaren till item och låta den här noden alltså bli en hollow nod eller en tom nod. Och sen är det klart. Det vill säga konstant tidsoperation. Om det däremot är den minsta noden, ja, vad gör vi då? Jo, då gör vi alla nodens barn till nya rotnoder. Och därefter ska vi städa i datastrukturen. Till exempel vill vi hitta vilken som är den nya min. Det kan ju finnas massor med rotnoder nu och vi vet inte vilken som är den nya min. Och det här ska vi alltså åstadkomma på amorterad logaritmisk tid. Det vill säga, ibland så tar det här längre tid, men med alla andra operationer sammantaget så blir det i genomsnitt, alltså en lång sekvens av många operationer, så blir det logaritmisk tid för att ta bort den minsta här då, som inkluderar att hitta den nya min. Ja, hur ska vi göra det? Ja, så. Det första vi gör är att ta bort, eller ja, det är inte allt så, men det kan finnas några rotnoder som har blivit av med sina item, det vill säga tomma rotnoder. De kan vi passa på att slänga, så vi låter deras barn bli nya rotnoder. Och om det här barnet var en tom nod så gör vi samma sak för det. Okej, och sen så är målet att minska antalet rotnoder till en genom att göra en link på alla rotnoder. Det ska vi göra på ett speciellt sätt så att vi får struktur på träden. Ja, vi låter varje nod ha ett attribut som heter rank. Och en nods rank är antalet barn, nästan alltid antalet barn. Vi kommer till, man kan tänka sig det som det, men vi kommer till exakt alldeles snart. Om en nod har blivit av med sitt item och några barn har flyttat till en annan nod, då så stämmer inte det här. Men i övrigt så stämmer detta. Det vill säga, tänk detta som att rank anger antalet barn. Med antalet barn, då menar jag barn i listan över barn, inte ättlingar eller descendants. Utan bara antalet barn. Och noden själv ingår inte i antalet barn. Ganska självklart kan man tycka. Däremot, som vi kommer att se, så ingår noden själv i antalet ättlingar eller descendants. Ja. Så vad vi vill göra, det är link mellan två rotnoder som har samma rank. Ja, då vill vi alltså hitta alla rotnoder som har lika många barn. Och hur ska vi göra det? Rotnoderna, de ligger i slumpmässig ordning i den här listan över alla rotnoder. Så det är ingen bra idé att gå igenom den här listan för att hitta någon som har lika många. Utan vad vi gör istället, det är att vi använder en array som vi indexerar. Det vill säga positionen i är relaterad till en rotnod som har rank i. Det vill säga som har i barn. Så den här arrayn, hur stor den behöver vara, det är från 0 upp till max rank. Och det max rank, det kommer vi att se senare vad det är för någonting. Men alltså det är största rank såklart som man kan ha. Ja. Hur ska vi göra detta rent konkret? Jo, vi skapar den här arrayn. Den här arrayn,
den behöver man inte skapa ny för varje delete min, utan den kan man behålla. Givetvis måste man allokera lite större om max rank har ökat på grund av att man har satt in fler noder. Men det är en annan historia. Men man kan i alla fall återanvända den här arrayn till och mellan olika hippar. Dock får vi göra det trådsäkert om det skulle behövas. I alla fall, vi går igenom den här listan med alla rotnoder. Vi tar en i taget. Ja, nu står vi här på den. Och så ser vi vilken rank har den här. Ja, den här kanske hade är lika med 1. Ja, då sätter vi in den här. Så får vi kalla dem här någonting också. A, B, C, D, E. Ja, så om den har 1, då sätter vi in den där. Så får den peka på... Alltså, den där pilen ska ju egentligen peka dit bort. Men jag ritar den här istället. Så. Och sen så kommer vi till nästa nod. B, den kanske också hade rank 1. Ja, det kan vi säga att den hade. Vad vi gör då? Det är att vi gör link mellan den som redan finns här och den vi har kommit till när vi går igenom alla noder i alla rotnoder. Så då gör vi link på A och B. Och vad betyder det? Jo, då kollar vi vem som ska bli förälder till vilken av A och B. Och det händer någonting mer här, nämligen båda hade ju rank 1. En av dem får rank 2 och här ska det bli 0 igen. För att varken A eller B har rank 1 och ska inte vara här. Så nu sätter vi den till 0. 0 sätter vi där. Ja, det blev fult. Vi gör så bara. Ja, och sen den ena av de här sätter vi i princip in här. Vi kan säga att vi sätter in A. Som i sin tur pekar på B. Ja, inte vackraste. Men jag tror ni är med på idén här. Och sen så när vi har satt in den här, då kan det ju vara så att, som det var just nu, att den var tom. Det kan ju också vara så att vi säger att C hade rank 3. Ja, då tittar vi här, då fanns det redan någonting. Ja, det var ju redan samma sak där. Så det var ingenting nytt. Men då gör vi link på C och den här. Och... eventuellt så finns det någonting på nästa position och då får vi göra link en gång till och så, ja, så flyttar den till den hittar en som var null från början. Vi ska titta på serverkoden. Så, do ranked links. Då gör vi det med en nod U och så kollar vi om positionen i den här arrayn, om den var null. Då är det bara att sätta in U där. Det vill säga, det gör vi här. Och så kollar vi om vi behöver, alltså om vi vill ändra på max rank. Vilket, alltså det påverkar inte det här arrayn, men det har, ja, står inte det. Det är en parentes. Men vi vill veta det här i alla fall. Och vad var det mer? Jo, om det då fanns någonting där redan, då så gör vi link på det som fanns där och den vi fick in som parameter och kallar den för U och sätter 0 på den här array-positionen, ökar rank på den som är U och loopar vidare här i den här array. Så får vi se var den hamnar någonstans. U:et. Någon gång så kommer man ju till noll här.